människor har bara en planet och det finns gränser för vad den tål. Om vi passerar de här gränserna finns det risk att vi förlorar naturens förmåga att ge oss mat och andra resurser, något som vi ofta tar för givet idag. Detta illustreras väl av modellen Planetens gränser, där forskare har tagit fram 9 olika områden med gränsvärden som vi behöver hålla oss inom. När dessa gränsvärden överskrids får det tydliga konsekvenser för människans välfärd och vår försörjning av livsmedel, energi eller andra resurser vi behöver. Den mest överskrivna gränsen, som det inte pratas så mycket om, är biologisk mångfald. Biologisk mångfald är ett samlingsbegrepp för all den variation som finns mellan arter och livsmiljöer. Djur och växter lever tillsammans och behöver varandra för olika saker. Det kan vara till exempel att vara mat för någon, skydd eller vissa funktioner som att bryta ner det som är dött. Tillsammans bildar de ett ekosystem eller en livsmiljö. Det är tack vare den biologiska mångfalden som ett flertal livsviktiga funktioner finns i naturen. Exempelvis hjälper den oss att pollinera grödor, återvinna näringsämnen och rena luft och vatten. Den ger oss också mat, byggnadsmaterial, mediciner, kläder och bränsle. Och inte att glömma alla de upplevelser och livsmiljöer som ger oss minnen för livet. Men förutom detta har naturen ett värde i sig. Och vilka är vi att bestämma vad som ska få leva och vad som ska försvinna? Naturen och vi människor står alltså inte utanför de här ekosystemen utan är en del av dem. Och vår påverkan är oerhört viktig. Djur- och växtliv idag hotas av olika saker, till exempel klimatförändringar, bekämpningsmedel, skogsavverkningar. Vi har invasiva främmande arter som kommer in i naturens miljöer som inte fanns tidigare. Olika saker som gör att vår natur och ekosystem hamnar i obalans. De senaste 50 åren har vi förlorat ungefär 60% av våra vilda ryggradsdjur. Och man brukar tala om att vi befinner oss just nu i det 6:e massutdöendet. Enligt forskningen så beror det framförallt på att vi har förändrat så mycket av naturens livsmiljöer för att få den mat, energi, bränsle och så vidare som vi människor konsumerar. Det är viktigt att förstå att detta är ett alarmerande problem, men det är lika viktigt att förstå att det går att göra en positiv förändring. Naturen är bra på att återhämta sig själv om vi bara ger den möjlighet till det. Det går att göra skillnad. Ett första steg kan vara att stödja en organisation som arbetar för att skydda eller främja biologisk mångfald. Men som privatkonsument kan du också göra en stor skillnad genom att välja vad du konsumerar, till exempel mat, energi eller kläder eller andra resurser. Som organisation är det viktigt att se hur man påverkar den biologiska mångfalden, vad man gör positivt och kan göra mer av, eller vad man behöver förändra. En av de viktiga frågorna är till exempel att titta på vilka leverantörer har vi och hur påverkar de? Hur mycket svinn har vi och vilka material använder vi och kanske till och med att vi kan återbruka material istället för att köpa nytt. Vi på Ekocentrum tycker om att lyfta saker som har flera positiva effekter samtidigt. Genom att skapa fler grönytor i bebyggd miljö och i städer kan ha en väldigt avgörande påverkan på den lokala biologiska mångfalden och vilda arter. Samtidigt som grönytor har en väldigt positiv effekt på människors hälsa och det kan skapa gemensamma mötesytor mellan människor. Och detta samtidigt som vi också anpassar oss till de klimatförändringar som vi ser framför oss. Där grönytor underlättar för regnvatten att kunna infiltrera ner i marken och minska risken för översvämningar. Bra, ekologiskt, socialt, ekonomiskt.